avsnitt 12 är vi uppe på. Och vad som har hänt i veckan? Nu ska vi se. Det var en väldigt tung arbetsvecka, måste jag påstå. Det blev 2 stycken 12-timmarsdagar, en 9-timmarsdag och en 13-timmarsdag. Så det fanns mycket att göra den här veckan, kan man väl säga. Vad som roliga saker som hände där i veckan, däremot i veckan. Onsdags så var det konsert på Trädgården i Uppsala. Det var Blackstone Cherry som var här och spelade. Och det var där jag skaffade de här grejerna. Det som står på dem är Peace is Free, vilket är text från en av deras låtar. Och sen är det BSC, det vill säga Blackstone Cherry. Ja, det är samma sak på båda. Peace is Free, Blackstone Cherry. Och så var jag köpte lite så här klistermärken och sånt där också. Ja, där har du Blackstone Cherry. Vad är det som händer? Jo, i fredags så kom Basse hit. Och det var väldigt kul att träffa Basse. Liksom så här, få prata av sig och filosofera och skämta. Och liksom att vara med en person som man liksom har spenderat år med att synka in sig med, liksom, så att man ligger på samma nivå. Det var väldigt skönt att liksom att få det liksom på heltid igen på en helg. Vad jag biter på är locket till linsen. I lördags så var vi, jag och Mia och Basse var iväg till Borås för en laserfest hemma hos Tobbe. Och vad en laserfest är, det är Lazydom-spelare som festar. Så förutom liksom sprit och socialisering, så var det även laserfrågesport och laserscharader. Mycket underhållande. Det var kul i alla fall, kul att träffa lite folk och sånt där. En sak som jag vill ta upp där nu. Det är såhär. På den sidan, eller på den sidan här nere, beroende på hur ni tittar, alltid beroende på hur ni tittar, kommer jag lägga en länk. Dels kommer jag lägga länken till Blackstone Cherry, så att ni kan lyssna på dem om ni vill. Men jag kommer även lägga länken till ett flödesschema som finns där. Och det jag vill att ni gör är att ni pausar den här videon, och så klickar ni på den där, och så tar ni och kollar igenom dem. När ni högerklickar så kan ni välja så här, öppna i en ny flik. Då kan ni liksom få upp den fliken, och sen när ni har läst flödesschemat så kan ni stänga den fliken, och sen är det bara tillbaka till den här videon och trycka på play igen. Så gör det nu. Skitbra. Det flödesschemat är alltså över hur folk som blir liksom så här tech support, så här teknisk support för så här vänner och bekanta och sånt där, det vill säga de här datornissarna som hjälper alla andra med liksom deras problem och sånt där. Det är så vi jobbar. Och det här, den här bilden liksom är skämt på två olika nivåer. För dels är det de som inte kan det liksom fnissar åt att så här, det är så de jobbar här. Ursäkta. Medans vi som faktiskt jobbar så skrattar över att det är någon som har printat ner det här på ett flödesschema och liksom så här gjort den här bilden och sånt där. Och jag vill förtydliga, det är så som vi arbetar. Om ni ställer en fråga till oss och vi liksom inte har svaret direkt ur huvudet, är det så vi arbetar? Först kollar vi liksom i närheten, finns det någonting som verkar stämma? Hittar vi ingenting som verkar stämma, men då googlar vi lite grann. Hittar vi liksom ingenting, då liksom då vänder vi oss till någon som vi hoppas vet. Så antingen blir det att vi då vi liksom har tömt Google och manualen och sånt där, då går vi liksom in på, och vi har tömt alla forum och inte hittat någonting heller, då börjar vi faktiskt att posta frågor. Vi kanske ringer någon supportpersonal någonstans. Det är då vi söker upp någon som liksom får betalt eller liknande för att lösa de här problemen.
För det är så många frågor som skulle kunna undvikas om bara, jag vill införa det nya ordet, datorfeghet, om det var ett mindre problem hos vissa. För det är liksom, man får alltså frågor, kan man göra så här, eller vad händer om man gör så här, eller hur gjorde man så här? Svaret som jag alltid vill skrika är: pröva! Testa! För chansen är inte så jättestor att allting går liksom fatalt fel och alltihopa förstörs, utan det kommer antagligen att tre saker. Antingen händer ingenting, eller så händer det som du vill ska hända, eller så händer någonting annat. Händer ingenting, ja då spelar ingen. Händer det som du vill ska hända, ja, skitbra. Händer det som du, någonting som du inte vill ska hända, det finns säkerligen något sätt att korrigera det felet i sådana fall. Så liksom, om det är något simpelt som att liksom, ah, men du hamnade på fel ställe, ah, men backa. Om det blev en ändring som blev fel, ah, men gör en ändring igen och sälj tillbaka till vad det ska vara för någonting. Prova! För jag tror att det är det som är skillnaden mellan vi som liksom har hamnat i den här tech support-rollen gentemot de som söker hjälpen hos tech support-rollerna. Och det är det att vi lärde oss genom att prova. Vi har liksom lärt oss att, ah, men testa grejerna, funkar inte så tar man och gör någonting annat. Just det här liksom att prova, se om det fungerar. Då får man ett visst problemlöst tänkande. Och det är liksom, det yrket jag sitter med just nu beror på att jag har liksom prövat. I princip. Så man liksom våga prova, säger jag bara. Ja. Vad ska man säga mer? Jag håller på att titta, för er som bor liksom någorlunda i närheten och skulle vilja ha en sådan, så håller jag på att titta för datum för någon form av inflyttningsfest. Men det är två saker som klämmer lite grann. Dels är det att jag har bokat upp mig på ganska många helger framöver. Så jag är inte här liksom tillgänglig på fester och sånt där. Och det andra är att de ska ju fortfarande tapetsera om eller slash måla om en utav väggarna här på övervåningen. Och jag vill egentligen inte ha festen förrän det är klart. Så jag har ingen aning om hur de kommer att göra. De kanske kommer att ringa på imorgon. Jag har ingen aning. Jag ska ta och ringa och höra hur det är med det egentligen. Ja. Någonting mer den här veckan. Och den här veckan som jag hoppas på att bli någorlunda lugnt och fint på jobbet. Åtminstone så att jag kan ta det lugnt och fint i helgen. Inte superskallen av mig. I och med att den här kommer en dag sen på grund av att det blev lite tekniska problem igår, så har jag hunnit med att gå till gymmet igen för första gången på, det känns som det var evigheter sedan jag var på gymmet. Och jag hade problem att lyfta armarna i 1-2 timmar efteråt. Det var skönt, så att säga. Så nu hoppas vi på att träningen håller i sig den här gången och att det inte blir några fler sjukdomar och sånt där. Och jag ska prova att lägga om schemat lite grann så att det passar bättre. Men det ska nog bli bra. Kanske inte ska ta och supa så mycket på de här festerna som kommer.